Melody Garden. Hej. Nu är det så vi har någon framför oss här. Tjena! Hej. Tjena, tjena. Vad heter du? Jag heter Joel Kosari, 17 år, här från Umeå. Vi har sett dig förr. Det har ni, tror jag. Ja, det har ni. Mm. Yes. Ska jag... Ja, jag ska då köra... Ja, men vad kan nu? Du har varit så här, helt enkelt, du har varit här förr, du vet hur det funkar, bla bla bla, eller hur? Så det bara, vad ska du köra nu? Jag ska köra If I Ain't Got You av Alicia Keys. Mm. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you, yeah. Jo, du är en charmant kille i 17-årsåldern. Yes. Men jag kommer tacka nej i år igen, för det gjorde jag förra gången. Yes. Jag är väldigt nervös också. Så jo, jo, ja, men ja, nervositeten och sidor, utan ja, du skulle behöva få upp mer flöde och ja. Mm. Nej, så för mig är det också ett nej faktiskt. Mm. Du är men, väldigt ung. Mm. Men du är en rolig och charmig kille, tror jag. Tack. Go getter. Ja. Öva på, och vi hoppas att du inte ger upp och bara nej, får mer flås yes, i sången. Tack så mycket, hörni. Ha det så bra. Hej. Hej.